sätt och hittar in mot Chakasua. Och även Adam fanns med, men ingen av dem får träff. Eriksson sen med nästa inlägg och bollen är kvar i spel. Och det kommer en nick som han ändå är på. Men bollen går i mål. Och Gävle reducerar sent. Och då gör man äntligen mål igen. Nästan 500 spelminuter utan mål här till ända. När nicken går i mål. Fram till 2-1 i matchen. Johan Bertilsson är det som överlistar Rögmund och Kristinsson. Det såg ut som att islänningen skulle kunna stöta den bollen över. Tilltrassad situation här. Som slutar med att Bertilsson i den här situationen får bollen i mål via fingertopparna alltså på Kristinsson. Och då är det ju faktiskt match. Och här åker Johan Persson ut. Han får direkt rött kort i den 90:e matchminuten.